Damn. Tja YouTube och välkomna tillbaka till nästa del av vår lilla Minecraft Let's Play på 1.7.4. Jag fortsätter nästan där jag slutade. Åh, en creeper sprängdes precis när jag gick in. Sånt händer aldrig. Men jag fortsätter här. Jag tänkte ladda upp på Minecraft Survival igen fast två avsnitt gick i spillo bara för Skype buggade och jag fick ingen tid på Skype. Så SimJay fick inte vara med och då tyckte jag inte det var kul att ladda upp det. För jag pratade bara med mig själv. Så ja, jag spelar in lite här då och jag tänkte gå ner och mina. Så jag tror faktiskt att jag är tillbaka när jag hinner hitta något spännande eller om jag kommer och inte hittar någonting. Så ja, jag är strax tillbaka. Hej då. Tja YouTube, nu är jag tillbaka igen och jag hittade en sån här cave-sak-spricka. Det verkar faktiskt vara väldigt trovärdigt att man hittar en sån här spricka för man hittar det alltid. Varje single player map. Man hittar det alltid liksom. Varje server hittar man. Hur enkelt som helst. Det har blivit vanligare verkar det som. Oh shit, slime. Slimebergen också, det är rätt nice. Åh, den attackerar! Ofta. Det är nytt, tror jag. Att zombies attackerar skeleton som de skjuter. Jag vet faktiskt inte. Det verkar som det. Ja. Ta honom då. Kom igen då. Kom igen. Ja. De skadar inte så mycket. Dock. Oj vad mörkt det är. Oj. Oj vad fint. Jag tycker det faktiskt är fint när man inte har bright på inställningarna som är där. Utan jag tycker det är snyggare när det liksom blir mörkare och mörkare. För om det är bright så blir det så mörkt direkt nästan känns som. Så jag gillar att ha det så här. Det gillar jag väldigt mycket. Och vi hugger lite iron här. Jag tycker faktiskt det är väldigt synd att vi gick miste om den här två Slamcrafts avsnitten. Vi hade askul och vi skrattade as mycket och vi byggde skit mycket. Så att jag har gjort as mycket nu, eller vi har gjort as mycket. Så nästa avsnitt så kommer det vara jättemycket förändringar. Vi har fortsatt as mycket på tornet. Jag håller på med en spider XP farm. En spindel XP farm. Så jag kan få XP och saker. Och ja, jag har gjort en kofarm också så vi inte får slut mat. Och sen håller det på att bygga hus och sånt. Så ja, det är lite synd. Men ja, det är som det. Vi tar iron, det är det som behövs nu. Det är det jag behöver mest om vi inte hittar kol, såklart. För det hittar jag aldrig. Kol är det svåraste som helst. Jag är på 13 så det kan finnas diamant här. Oj, det ser ut som jag fick ett kolblock. Men det var ju en cobblestone i en gång. Vi kör här. Kom också ihåg att skriva om ni vill se för 500 special. För jag tror att ni kan hjälpa mig att komma upp i 500 prenumeranter. Det skulle vara sjukt gött. Och det är målet för 2014. Jag tror jag är rätt säker på att ni kommer klara det. Vi kommer klara det. Dela gärna videon och säg till era kompisar och allting. Det är sjukt snällt om ni gör det. Så kommer upp 500 prenumeranter och så skriver ni vad jag ska göra. Ja. Om ni inte kommer med några bra förslag så, eller kommer med några förslag överhuvudtaget, så får jag komma på någonting. Det blir väl någon tävling eller någonting och komma in på Slamcraft tror jag. Skriv om det är en bra idé, eller så skriver ni egna idéer. Så blir det lite kul. Så har ni väl lite att längta efter och hjälpa mig att dela den här videon och ja, säga till era kompisar allting. Det är faktiskt sjukt schysst för ni har delat väldigt många videor varje gång jag går in på oss, eller YouTube. Så står det att någon har delat video och det är asnällt att ni delar det på Google Plus. Jag fattar inte den nya Google Plus-skiten än, jag hoppar det. Det är väldigt mycket som har ändrat och det är mycket saker jag inte fattar ett dugg om. Så ja. Men det verkar som ni har delat videoklippet och det är sjukt snällt av er. Så fortsätt gärna med det. Så kör vi gött här. Var det kol? Vänta. Jag ser. Är jag blind? Åh, jag tror det var kol. Jag skiter mig. Var är skeletonen? Där! Ska du döda mig igen, va? Shit, jag dör. Den jävlen. Det kommer inte undan. Guld behöver jag inte. Definitivt inte. Han kommer döda mig.
Så ja. Här var det lite fint med vatten och sånt. Jäkligt gött. Men faktiskt precis innan jag spelade in detta avsnittet så fick jag möta av en snygg sån där spider rider. Så skeleton. Nej, ett skelett rider på en spindel. Det tror jag också har blivit vanligare i Minecraft. Jag har sett det 2 gånger på en hel vecka. Det är faktiskt rätt coolt. Jag brukar bara se det typ 1 gång om året förut. Jag har bara sett 1 gång. Alltså 1 gång förut. I de uppdateringarna före 1.7.4. Alltså under 1.7.4. Och då har jag bara sett 1 gång. Så det verkar också ha blivit vanligare tror jag. Eller är det bara att jag har haft sjuk tur? Det är väl så att en spindel och ett skeleton spawnar exakt samtidigt på varandra. Så blir det så. Ja, så den dök upp precis bakom mig också innan creepern sprängde skiten av mig. Så det är det som har hänt innan detta avsnittet började spela in. Sen dog jag också när jag skulle gräva mig ner hit. När jag körde off cam. För att jag skulle gå in, gå upp, fixa de här pickaxarna. Sen sköt skeleton på mig. Jag hade typ ett halva baren full här. Halva hjärtarna var borta. Och så ploppade fram 2 zombies bakom mig. Han dödade en och sen dödade den andra mig. Så det var det som hände. Och sen var jag mitt inne i väggen och så jag kunde springa därifrån. Nu är jag tillbaka igen. Det var lite ett glitch där för jag säkert igen som vanligt. Fortsätt rugga kol. Det är det jag behöver. Det kanske är lite tråkigt. Jag tror faktiskt att när jag redigerar lite så speedar jag när jag hugger kol. För det är sjukt tråkigt att kolla på. Så nu blir det lite speed här när jag hugger lite kolet. Bam. Det måste ha varit det roligaste ni har sett i hela mitt liv. När jag speedar kol. Det är faktiskt väldigt roligt för mig att spela. Och speeda in kol. Jag har mer nästa så jag det räcker. Jag behöver inte mer kol på ett tag nu. Så hittar jag iron. Jag hoppas att ni inte har saknat den förra, vad var den hette? Den förra Minecraft-spelen där jag körde single player som var My Life in Minecraft. Nej, jag kommer inte ihåg vad den hette. Det var väl någon Let's Play Minecraft av något slag. Ja, den. Jag spelade in den rätt ofta förut, inte så där jätteofta, men lika ofta som det här. Och jag kom en bit. Jag hade ett snyggt hus in i ett berg. En liten grotta, en sån där utgrövd grotta. Och den mappen gick åt skit för jag råkade radera den som vanligt. Alla andra av de mappar har också blivit raderade. Så jag var inte chockad om den här mappen raderas också som jag kör på nu. Jag glömde backuppa den såklart. Och så råkar man då rensa Minecraft för man tycker att det är för mycket. Och sen hur var det nu jag förlorade? Det var inte med rensa Minecraft. För jag backar alltid upp Minecraft innan jag rensade så jag kan ta tillbaka alla savade filer. Jag vet faktiskt inte hur det försvann men jag råkar ta bort det på något sätt. Ja, det försvann på något sätt i alla fall. Så hoppas ni inte saknar den. Jag saknar den lite i alla fall. Fast detta verkar lite roligare tycker jag. Tycker inte ni det va? Här har vi sexy lava. Lite gravel. Gravel. Alla gillar gravel. Vi går här. Se om vi kan hitta en till grotta. Det brukar finnas grottor här vid lavan. Så vi går hitåt. Börja brinna. Shit, vad läskigt. Det är en grotta, va? Det är en grotta där. Jag är 100% säker. Nej, vänta. 99,9% säker. Nej, jag menar 1% säker. Jag visste att det inte var en grotta där. Ja, vi går vidare kort tillbaka. Jag hatar de där buggen. Som pajetblock för de ska försvinna. Nej, det är inte bra, det är inte bra. Det här är iron i alla fall. Gött. Hur mycket iron har vi? 54. Shit. Vi måste haft det där länge för jag kommer inte ihåg att jag har huggit så mycket iron. Ja, sånt händer ibland.
Skriv gärna vad det mesta ni har haft. Hur mycket iron är det mesta ni har minat på en omgång? Skriv gärna det i kommentarerna. Och glöm faktiskt inte att likea videon också om ni vill se mer, såklart. Som vanligt. Det högsta jag iron jag huggit, alltså i streck. Det är inte sådär jättemycket, men 5 stack kanske. Jag är inte sån där som gillar att hugga iron, fast 5 stack är väl ändå dugligt bra, tror jag. Men det är väl när man hittar ett sån där cave system. Eller ingen aning vad det heter. Sån där gammaldags utgrävning som gamla manioner har gjort. Minecraft-ioner, såna i Minecraft-gubbar. Sådana gammalt grått system av trä som det är gångar och sånt skit i. Men då hittar man iron överallt. Och till slut tröttnar man att hugga, så jag huggde 5 stacks. Och sen när jag sa att jag hade huggt 5 stacks, så tröttnade jag och skit i det. Och gick och letade diamonds. Så det är så mycket jag har fått. Ja. Hur gör man en kick? Lackabows. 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 Punch it like a bow, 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 bow. Jag håller faktiskt på med en ny låt, så enjoy that om du följer mig på min musikkanal som blir i beskrivningen som vanligt. Och jag hittar en sån här. Vi gör mer än en stack, sådär. Damn! Subdivision power! Swoppa Skrillex style! Gick jag ner här? Ja, det gjorde jag. Nu kommer jag ihåg. Jag måste upp igen. Åh, nu är jag på fel håll. Där har jag redan varit. Jag måste upp igen. Upp igen. För jag måste upp igen. Det ska jag göra en låt om. Upp igen. Man bara upp igen. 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 Kan säga att min FPS sjunker och höjer hela oj, vilken tur man har. Ja, min FPS sjunker och hela jävla tiden. Jag har ingen aning varför. Ibland ligger jag nere på 48 FPS. Det är nog det lägsta jag läget när jag spelat in. Nej. Jag har nog till och med varit ner på 29 FPS när jag spelat in en gång. Men då laggar det ju piss. Det är när de där stora laggen kommer. När jag spelar in och kommer ner 29 FPS. Ja, jag vet inte varför, men den sjunker ju hela tiden. Den går från 48, 43 till 120. Ibland har den ligget över 120, men det är inte så ofta. Det är bara om jag kör under 1.7.4 uppdateringen. För det är alltså det är typ 20 fps sämre för mig på 1.7.4. Så om jag går tillbaka och kör på Slamcraft Survival som är 1.6.4 server, så ligger jag uppe typ 127 fps när jag spelar in. Och då är det ungefär där. Sen sjunker det och höjer mellan typ 80. 80 och högre ligger alltid då. Så det är sjukt konstigt enligt mig. Men det är väl för att de har fixat jättemycket. Och lagt till jättemycket, antar jag. Så det är väl inte så mycket att prata om. Tänk så ser Notch detta. Kollar han på mina klagelser om Minecraft och bannar mig från Minecraft. Yay, nu blir alla glada. Men ja, sånt kan hända. Ja, men jag tror att vi har minat klart nu. Det blev mer än en stack iron. Så jag är tillbaka när jag kommer upp. BRB. Så där är jag uppe igen nu. Oj, oj, oj. Träden har växt upp här. Och det är gött. Så är det ändå med skit.
Åh nej, nej, jag hatar enemies. De skadar ju så jävla mycket. Jag kan bara döda den här lilla skiten. Så, den där dör sig själv, tror jag. Den skadar liv. Fy fasen, vad läskigt det låter. Oh shit! Oh shit. Åh, oh, jag hatar ännu mer. Varför hatar jag ännu mer? Jag kommer dö. Varför hatar jag ännu mer? För att de söker min mamma. Ja, det gick ju snett. Jag hittade jättemycket mer iron efter jag hade slutat skulle gå upp. Jag hade missat så mycket. Ni såg det precis när jag sa BRB. Så var det typ så mycket iron precis framför mig. Så. Ja, jag tog det. Jag har typ 20 mer iron än den jag hade förut. 10 mer kanske. Något sånt. Vi kan sätta det i ugnen. Åh, fan vad mycket monster. Han hade skadat inte mig. Vi måste bygga klart vårt hus. Och fixa det där. Jag är tillbaka när jag har fixat det där. Vänta. Jag tror faktiskt att jag har spelat in ungefär 10 minuter nu. Det har blivit det. Skriv gärna också om ni vill se längre eller om ni vill se kortare avsnitt. Jag gillar när de är ungefär 10 minuter långa. Det blir mer att ladda upp och det blir mer att kolla på, känns som så. Ja, jag tycker det är lite långtråkigt när det är liksom en halvtimmes videoklipp, men... Ja, 10 minuter och kvart tycker jag är lagom, så jag håller mig vid 10 minuter. Och jag hoppas att ni likar videon så att om ni vill se mer. Och vi ses i nästa video, så... Ja, stay tuned.